Paris, ouais. Det var det skulle säga mot Paris innan. Ja. Svar med dem, Mark. Säg vad du skulle säga. Det var ju lite om Daniel, alltså. Victor, då? Ja. Jag tror du skulle säga någon annan. Nej. Nej, vad fan. Du bryr dig om det, va? Det är bara dock du bryr dig om, Mark. Okej, okay, rush bera på bord. Kan Victor är bara vi. Du... Mark, ta och ge dig. Fy fan, det borde du snappa mig så jävligt mycket. Det är många andra jämte. Det är många andra jämte snappar då. Oj, är du sån player? Pass på andra vägen. Du sa ej är player när Mats driver och bara på andra jämte på Tinder. Ej är släpp. Ja, Mark! Kan du stå AFK-box på den här? Sorry. Jag bara prövar att... Fy fan! Bra svar, Victoria. Är hon liksom viktigare nu? Ta C på. Nej, jag prövar att ställa mig lätt då! Ta C på fan, vi heter C på helvete. Och så visst jag tar B nu, och A är på C här, och får då fucking... Jävla neger. Mark. Det är ingen som går på B! Hallå! Jag står här och prövar att skita våld. Mark! Beväg dig för att bli kickad någon som helst här just. Beväg dig för att bli kickad någon som helst här just. Ja, beväg dig. JP, Mimi. Okej, glöm det. Vadå? Vadå, jag joinar. Det är någon här. Satt hon i claymore dörr här. Easy kill, easy win. Easy kill, easy win. Åh, helvete, teamen kan jag skapa med. Fan, kan så ser då? Åh, yeah! Claymore kill! Bitch! Du är så god, man. Du är ju helt sjuk, jävlar! Det är min... Då må vi ta A. Ska vi ta B nu? Nej, B är så. Jo, men den är O. C. Jag är B. Åh, bak dig, Mats, bak dig! Ja. Nej, vi missar C, men jag håller på att ta B. Okej, ja men nej, ta C nu. Nej, nu missar vi faktiskt B. Det är viktigt nu, Rush. Nej! Förbanna! Ja, alltså jag prövar något. Jag är här. Ejo. Böj dig ner då! Spring, C. Men C tränger inte, vi är A för fan. Åh, jag vill ha alle. Nej. Får du fylla med på gamen här? Sprit, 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 sprit! Nej, nu tar den B. Ja, men just då, det var gå i beina på mig, då fick jag. Du, nu tog du förbanna, Daniel. Det var min kill. Jag vet inte vad, Mats. Jag bryr mig rätt in i rast nere. Den driver jag... Du är god, Mats. Hä? Du blink. Jag är bäst, faktiskt. Det är glatt att bli still och spilla samtidigt. Nej, jag är slut att bli still. Date till det ordet. Still samtidigt. Back up at Bravo, boys. Men jag har inte spån in i ett av huset här. Fan. Ejo spånar nu. Går fel vei, Mats. Ja, det driter jag ska ut. Kommer jag inte att be för dig, uansett. Jag är ju på B här. Ejo! Ah, nu blir jag sköt från vinduet. Ja, fan. Teamet som var det suge. Inkluderar det här, ge något. Vänta, så nu är jag besilt. Okej. Okej. Vad film ska jag säga då? Terminator. Terminator? Terminator. Ta B. Hej på saken. Shaitan i vinduet, så då var det en till i vinduet. Jag tog en fan! Men visst, vi måste be nu, Mark, så chillar jag på dig. Mark, nu är du där och hjälper till på B. Jag är på väg nu. På väg nu? Jag springer regnet pupp. Nu rockar vi det fan inte. Jo, vi räcker det, kom on. Sätt den ner!
fan du vill, Mark. Ja? Och teammates har bara drivit att ta C. Jag vet det. Åh, nu spånar jag inte för bonn och ljus igen. Jag må in huset. Ha, fan. Upp i vinduet. Hjälp med Nokian. Nokian. Nej! Åh! Åh! Fuck off! Jag har B. Hjälp med Nokian. Nej, fuck! Jag kan skjuta när counter UAV in ASAP. Jag gör det. Ja, jag måste göra det. Nej, jag har det. Okej, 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 jag har det. Hvor ned? Ja, där. Trenger bruke, trenger bruke våpen, men jeg tar sånn 5-kull, så døver han. Tok han til å få B. Ja, for sånn. Åh, jeg er så jævlig, jeg driver kamp på det huset på B nå. Jeg bare venter til at vi skal ha det. Där är en där inne, Mats. Röster vänster, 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 vänster. Han är helt till vänster. Ja. Jag törde inte ihop mig, för jag visste han hade sikte mot. Vi ska se att det är en Claymore vi med. Det är väl nu. Åh. Åh ja. Hjälp mig då, Mark. Hjälp mig, du ser ju, det är omvänt. Jag skjuter ju nocken. Jag har prövd att skita om. Fan, det är på B, det är på B. Drit i ASG, är det B vi tränger? Ja. Jag springer till B. Wow. När du är i fullspel så är det vanskeligt att ta ner. Hvor är fan ut härifrån? Nej, nu får jag B. Nej. Får B. Det har det. Blöjden är. Yes. Securing A. Okay. We're holding Alpha. Enemy at the restaurant. Oh, come on. You're needed at Alpha. One eye on the reason. No. Assist your team at Bravo. Hoppa nå, helvete! Åh, oh, kan jeg gå og slutte å gå i veien for meg? What? Jaha, damn. Åh, oh, jeg spawner jo bare lenger og lenger og lenger. Skal du gjøre B? Har B. Drit. Vanster, vanster. Och han är inne där. Jävla så. Jag får mig ut och spå för helvete. Fy fan, jag blir så jävla bra. Hur många är det runt mig nu? Okej. Nu var det en granat på spånen bara. Det var mig. Åh, herregud. Nej, det är jag. Jag driver.
Åh, come on. Åh. Det camper så jävligt på benen och nu har det tatt oss igen nu. Bullshit. Vad fan ger det där? We're taking Charlie. Assist your team at Alpha. We're taking Charlie. Åh, den driver och tar Alpha. Fan. Tar vi C. Tar B. Åh, come on. Höjra bara vägen när man går ut. Fuck you. Vi kan, du, vi kom in i där. Det kom så fin. Vi vinner. Nej, uavgjort, det blir uavgjort. Lovar dig. Vi missar på att se. Nej. Oj, det är så jävligt. Jag kämpar för hard liv där. Jag gjorde med allt. Så jag kan som är lika många capture som det är. Ja, så många kills är det. Det ni gör. Ja, men jag är viktig här. Mina 12 kills är starkt viktig kills. Jag är 12 defense. Det är jävla viktigt det. Fuckers. Nej, jag är 2 defense. Level 82. Level 22.